pause. Didn't even get to pause. Tjena samman, Stefan Spavar, a.k.a. Gunther Perssonsson. Och idag tänkte jag köra lite mer Rocket League för att det är kul. Så jag tänkte att vi bara kör rakt in i det. Jag tänkte vi kör bara play next match här då. Vi är på week 3. Jag måste köra två matcher förra videon. Åh nej, jag har den här bilen. Varför? Okej, okay, whatever. Vi kör här. Bara. Och jag har fortfarande Jester, my man. Som teammate. Ja. Åh, Kasper! Oh shit. Säg va? Oh, men. Kasper! Vad gör du? Alltså, varför gjorde jag en självmål? I alla fall, där. Skit! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Yes! Tack så mycket! Okej, okay. Ett mål. Kom igen! Yes! Där! Jag kommer inte hinna göra två mål, men ja. Åh, nej! Vi förlorar bara en match, vilket var tur. Jag hoppas vi inte förlorar nästa. Okej, vi möter Dragons nu. Vi kör nästa match bara direkt. Okej, okay, bra gäster. Kom igen! Ja då! Vilken träff! Nice. Gäster. Yes! Nice! Nej, då fick jag mål, då fick jag få poäng. Okej, i alla fall, vi leder. Vi leder. Nej! Yes, den går in. Bam! Sådär ja. 3-2. Yes! Bam! Där har vi det. Nice. Okej. Let's do like that. Varför börjar prata engelska? Wolf team wins, boy! Min bil är ful, jag vet. Jag tror vi hinner en till match faktiskt. Vi kör en till match. Bara för att. You little ape. Kom igen nu, gäst. Om du inte gör mål nu så gör jag mål. Okej, okay, never mind. Jag gör inte mål. Okej. Okay. Men vi gjorde mål, eller han gjorde mål, men okej, 1-0, okej, bra. Nej! Okej, vi får inte förlora den här också. Om vi förlorar den här också, då lägger vi inte bra till. Okej, kom igen! Yes! Yes! Där har vi det! Yes! Woo! That's how we do it! Nice! Awesome. Okej. 2-1. Nice alltså. Ja. Bra Jester. Jester. Yes. Bra. Och de gör mål. Okej, vi leder. Okej, bra. Kom igen Jester. Vi har här. Jester du håller på att slå till mål. Jester. Går in! Yes, stick in! Yes! Okej, nice! Oh, yes! Bam! Där vann vi! Whew, nice! Jag fick inte MVP, men whatever! Vi är på week 6. Så vi har 12 weeks kvar, tror jag. Men i alla fall, det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Subscribe om ni inte gjort den. Hörs vi i nästa video, så hej då.